Är ni beredda, Anna, då? Ja. Hej, Oskar. Det ska bli intressant. Stina följer också här. Samtidigt. Hej, Stina. Är ni beredda, Anna, då? Ja. Det här blir spännande. Hej då! Va? Jag filmar. Oj, var tog de vägen, Siri? Siri, såg du vart de försvann? Nej. De är borta. De är borta. Utan benen på Stina. Stina och Ester är borta. Alla kan vara med. Ja, och kolla. Åh, nu kommer de här. Åh, upp igen. Åh, här kommer de. Tror du kiklar i magen på dem? Ja. Oj, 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 oj. Var är de någonstans, Siri? Jag vet inte. Tittar de på utsikten, tror du? Vad är det för slags karusell egentligen? Ja, det är ett stort torn, eller? Åh, vi backar bort. Ja, nu är jag med. Åh, nu är de här. Åh, längst upp. Oj, oj, oj. Ja, inte trycka. Oj, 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 oj. Du ser inte Stina. Ser du inte Stina?